Det hettade till rejält när Sölvesborg kommunfullmäktige skulle besluta om en folkomröstning om arvodeshöjningar för politiker i kommunen. Frågan handlade om ett folkinitiativ från Sverigedemokraternas Louise Eriksson om att samla in namnunderskrifter för en lokal folkomröstning efter att det nya styret valt att gå från 1 till 2 heltidsarvoderade kommunalråd. Vilket innebar en kostnadsökning med över 3,4 miljoner kronor över mandatperioden. Initiativet med nästan 2000 underskrifter lämnades in av oppositionen i juli. Men efter att uppgifterna granskats kom man fram till att antalet godkända underskrifter inte var tillräckligt många. Detta berodde enligt kommunalrådets ordförande, socialdemokraten Birgit Birgersson Brorsson, bland annat på att flera namn förekom flera gånger i initiativet, vilket hon kallade för på gränsen till bedrägeriförsök. Istället borde ni granska er egen hantering av ärendet, där ett antal av er har skrivit under mer än en gång. Det är faktiskt på gränsen till försök till bedrägeri. Detta berodde dock på att initiativtagarna sent fick besked om att alla underskrifter som inte inkluderade postnummer skulle ogiltigt förklaras och att flera därför skrev under listan igen. Jimmy Åkesson, som också var på plats, menade istället att det var svårt att förstå varför så många underskrifter underkändes. För mig är det helt obegripligt i många av de här fallen hur man inte kan läsa vad det står. Hur man, om man nu då ska tolka välvilligt, väljer att underkänna. Oppositionen ville därför att ärendet skulle skickas tillbaka för att utredas på nytt. Jag har skrivit upp här förstahandsökande att man ska godkänna listorna enligt folkinitiativet. Andrahandsökande är en återremiss. Och det har vi klubbat på att vi har avslutat debatten. Och det kan jag inte ändra på. Ni får tänka er för vad ni lägger för förslag i så fall i detta. Och debatten är avslutad. Så nu är det till beslut. Nej, men då tar vi ett beslut på det och så får ni överklaga det. I så fall, jag kan inte göra något. Ni har lagt era förslag och de har vi klubbat. Vi har avslutat debatten. Vi tar inte upp debatten igen. Nej, men det var ju faktiskt så, med all respekt, herr borgmästare, att herr borgmästare själv bad ju Louise om ett förtydligande vad hon menade. Och då gick hon ju tillbaka till talarstolen och förklarade att vår prioritering är det ena. Men yrkandet är naturligtvis att återremissen måste behandlas först. Och det sa hon ju på herr borgmästares egen fråga som förtydligande. Och det går ju att gå tillbaka. Om vi nu vill aktionera ytterligare några minuter, då kan man ju gå tillbaka och lyssna på inspelningen av det. Så kommer det ju framgå med all önskvärd tydlighet. Så att det där håller inte helt enkelt. Och det, allt annat är ju direkt olagligt. Så vad är det ni vill dölja? Liksom? Jag fattar. Det är ingen... Omröstningen resulterade till slut i att ärendet skulle återremitteras.